Ja, Ivan Johansen, hjertelig til lukke vi at du gjør seg vinnere av Oilo-spillen. Vi har en avkast på ikke mindre enn 230% etter 4 måneder. Vi måtte være nekst som spyrja. Hvordan det blir til at man kan få 1 million til at inkla så vel etter 4 måneder? Ja, det spekulerer jeg selv på hvordan det blir til. Ja, men punkt nummer 1 er at man skal fylle seg vel vid og känna faktiskt felöjnen också väl. Nu är ju mest finns vid den danska marknaden. Jag har åkt över Sverige och Finland i Eisen. Och ett av det är att fylla vid när kvartals roskaper och roskaper annars kommer ut av felöjnen. Det är nummer 1. Har du rönt för att köra över? Har du några rönder vet du? Nej. Ellers ikke annet i spøl og nok sånn vi nere i hvert. Det er ikke å lukkes noe særlig vel alt. Det er det ikke. Og som vi så i akkurat framlån her i kveld, så har marsteren generelt ikke nok så bratt nyere etter sommertøyene. Og det er ikke sånn at enda mer avhåverst hvordan man kan få så gode avkast. Jeg vet ikke overrekket det nok sånn at marsteren er ikke sånn. Jeg skal si det bare nå høstdagen. Det var gullig optimister. Jeg kjøpte helten av penningsettet i Vestas. Så jeg får opp på markenen. Da jeg kom til havna, da jeg mistet rustutskrevet. Og så selte jeg det selv. Ja. Jeg arbeider ikke av Senta og i Klaksvik. Og jeg arbeider i havn sånn ena for å treffe vikene først. Sånn det var ikke bare en. Det var flere for sånn. Ja. Okej, så du vill uppleva några såna rutscheturer i förlöpen. Ja. Men som han är nu han är det sista han är Fingerprint. Det är en lite svensk företag som nu är grundligen ser elektronik och tar har just Fingerprint till det ser betalningskorsta. Han är just en avtal vi och fel i Sverige. Det är Lise Morgan. Och du skulle där man köpa det visste jag att jag får upp ett. Och här får jag inte några pengar. Är det så att man ska följa vid Atlantägen vita hva rör sig? Nej, det behövs inte. Man följer vid och marknaden och han öppnar så särskilt du nötlunda på en vid marknaden fer. Och han är synder tänkte det att kosta luckar i USA. Ja. Är det positivt i USA så är det garanterat nästan positivt i Danmark. Ja. Var du är så är det skrått nyheter i Danmark. Tommelfingerregler som man kan gett. Och kvar vi läsa blå och såna börsen och såna just då snackar vi. Ja, det är läs snack börsen. Jag ger det om dessa företagen på internet. Vad det gör. Så det är inte några avvist mig som du kan fortälja för Oilejaren att det här skulle därför få tojinder. Man ska ha inte information alla ställen från. Alltså tomfingerreglerna tar att det spelar att se 20 marknaden. Det vill säga large cap aktier. Det är som regel går. Man får alltid grula skriva idag. Men som du är nu då så står 2 månader så vet jag så kan man inte anbefalla neka faktiskt. Det är alldeles det är riktigt. Så Ivan, var du nervös nervös för att onko för att ta det åter? Ja, absolut vi. Så ta jäktigt när det säljer gott. Så knappt han så för det gänga. Groliga gott. Var det något? Allt det var på grund av att det fyllde väl vid när rockskapen kom ut och är helt uppe det rött fel. Var det något avvis fel eller något avvis fel som gjorde det att det för gänga så knappt upp efter så där? Ja, jag kan fortälja en för måste för en ny Danmark och tror jag det är. Ta sätter jag alla pengarna i SAS och testar jag en 20% med när jag var veck. Arnold gick det gänga gärligt, så och så var så köldra sälja Arnold. Ja. Så var det ja.